Oh, no, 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 jo. Så här skulle låta Tyler. Adde var i Thailand med en kärring. Det var så jävla kul alltså. You go with me, kärring. No, it's attacking me. Det var fan attackinställningar. Kolla. Stridsposition 20. Utan att suga på mynningen. Den har bara lilltån på avtryckaren den här. Den här... Oh. No, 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 you look at Lucas, no, no. You know, night vision and shit.